Jag ska lösa den här ekvationen då algebraiskt. Jag logaritmerar den så får jag två stycken x här på vänster sidan. Och på höger sidan så får jag lg5000. Dividerar med 2 på båda sidor. Genom 2. Det här kommer då att vara mitt svar om jag ska ge ett exakt svar eller om jag inte har min räknare. Om jag har en räknedosa då kan jag slå det här. Log 5000 delat med 2. Det är 1,849 och om vi svarar med två decimaler så får jag 1,85. Sådär.